Uppgift nummer 8. Fem hjältar har typ värde 1, medianen 2 och medelvärde 3. Så fem tal. Vi kan titta först. 1, 2, 3, 4, 5. Medelvärde ska, medianen är 3. 2. Förlåt. Medianen är 2. Står där. Så. Och medelvärde är 3, så det betyder att du har ett tal dividerat med 5 är lika med 3. Alltså 1, 2, 3, 4, 5. Dessa talet, adderar jag allting så blir det 15. Så jag måste ha 15. Så om jag har ettan där 2 gånger, varför det? Därför det står där att mitt typvärde är 1. Så jag måste ha 2 ettor. Okay. Jag suddar bort kanske den här, så ska jag inte tänka att det här, vi pratar om brottal. Så 1 är 2. Och jag måste ha 15. Så jag har redan 4. Så 15 minus 4 är det 11. Så jag måste ha 11. Så det finns olika möjligheter. Jag kan ha fem och kan jag ha 3 och 9? Nej, 3 och 8. Okej. Okay. Och sen 4 och 7. Det går bra. Finns det annan möjlighet? 5 och 6. Så alla dessa är möjligheter. 3 möjligheter har vi i alla fall. Antingen vi har 1, 1, 2, 3, 8, 1, 1, 2, 4, 7, sen 1, 1, 2, 5 och 6. Adderar ni allt detta, då har vi 15, och har vi medianen som är 2, och sen har vi typvärde som är 1.